Där har de hittills suttit och stavat sig fram vid skenet av en spritlampa, men hädanefter kommer de att kunna se också. Och så har då den gamla trotjänaren lyst för sista gången. Det är svårt för oss idag att tänka oss ett liv utan elektricitet, för att det är inblandat i nästan allting som vi gör. I och med att glödlampan kommer, då börjar man att bygga elverk och hela system av el som kan försörja ett kvarter till exempel. Flera uppfinnare, bland annat en svensk uppfinnare som heter Jonas Wenstrand, utvecklade ett system för växelström. Och det här var en enormt viktig uppfinning, därför att det här möjliggjorde att vi kunde börja bygga ut våra vattendrag. Förr lagade vi mat på vedspis, och det klarade man ju av att göra. Då elen kom så blev det elspisar då. Så då var vi tvungna att göra kokböcker hur man lagar mat på en elspis. Vattenfall tog en buss och så inredde man den med massor med elektriska spisar, fläktar och kylskåp och sånt. Och så på 50-talet åkte man runt till olika byar som inte hade el, utan hade vedspis fortfarande, för att visa på möjligheterna då. Redan efter andra världskriget så började man att forska kring om man inte skulle kunna använda atomkraft eller kärnkraft som vi säger nu. Från början av 70-talet till mitten av 80-talet så bygger vi ett antal kärnkraftverk i Sverige. 1996 avregleringen var början till en aktivering hos elkunden. När det avreglerades så kan man börja välja sin elleverantör. Så här börjar ju den här valfriheten